Det är mycket snack om att Nordea flyttar huvudkontoret till Finland. Det är väl inte konstigt att ett företag vill finnas där förutsättningarna är de bästa. bunden behövde en åker och, och odla på, man ställde väderkvarnen där det blåste och att då en, en bank väljer att flytta till Jorulland, det är väl ganska naturligt. Sen kan vi naturligtvis ha andra känslomässiga aspekter på det men logiskt är det ju fullständigt naturligt. Lite grann samma tanke var det när jag jobbade som internetchef, Head of Internet i Helsingborg då hade vi ju målsättningen att vi skulle bli bäst i världen på internet. Och en av mätpunkterna det var den här tanken vi lekte med att om Amazon vill etablera ett huvudkontor i, i Europa så ska man välja att lägga det i Helsingborg. Inte bara för att här finns de bästa logistiska förutsättningarna i form av världens bästa hamn, bra järnväg och biltransporter, bra mark att bygga på. Utan också att här har vi den bästa talangen. Här har vi de människorna som är precis de som Amazon letar efter. Och Då jobbade vi med det bland annat genom att tillsätta en, en internetchef. Men också genom att etablera e-handelscentra, att, att arbeta med campus, att försöka marknadsföra oss som staden för den här sortens talang. För det här är ju en, en spiral. Får man, får man dit talangen så kommer företagen och kommer företagen så vill talangen komma dit. Det här aktualiseras nu i USA när Amazon, den stora nätbokhandeln, alltså, när de faktiskt ska etablera ett nytt huvudkontor. Man har i alla år funnits i Seattle och nu har man bestämt sig för att etablera ett huvudkontor till. Inte flytta alltså, utan ett till. Helt likvärdigt. HK1 och HK2 pratar man om. Och ett, ett Amazon-huvudkontor som det är i Seattle, det handlar ju om enorma lokaler och, och ytor och logistik. Men det handlar också om 50 000 anställda. Så ni kan ju tänka er vilken, vilken kamp det är nu mellan de amerikanska städerna att försöka attrahera Amazon. 50 000 pers på ett bräde. Och då, då kan vi fundera på det här med med städers attraktivitet. Och, och hur, man, hur man sätter den här stämningen och den här tonen och den här identiteten i en stad som gör att man blir attraktiv för ett företag som, som Amazon. För det, det är ju kamp om arbetstillfällen. Det är kamp om att, att de här företagen ska komma och etablera sig på våra orter. Jag ska komma tillbaka till det alldeles strax. Men bara ett litet sidospår. För ni vet, vi pratar ju om det här med att it-företag inte anställer folk. Och jag måste bara, så Amazon. För fem år sedan så var de 32 000 det är ungefär lika många som Volvo Cars, alltså Volvo personvagnar här i Sverige. De Volvobilarna som, som vi kan köpa och köra på gatorna men Det är lika mycket folk. Nu idag så är Amazon Worldwide närmre 340 000 anställda. Bara 2016 så rekryterade man 100 000 personer. Och det är ju klart att det gäller ju inte alla it företag Om vi jämför med Microsoft till exempel så har de legat på 100 000 anställda de, de senaste 10 åren och det händer inte mycket där. Medan Amazon sticker iväg från, från 30 000 till 340 000. Så, IT-företag är viktiga. Och då är det också viktigt för svenska städer att, att ha en attraktivitet i den här riktningen. Så jag vill att du ska, nu, nu gör vi det. Nu går vi ut och så tittar vi på vår stad med Jeff Bezos ögon och så säger vi, vad skulle få Amazon och bestämma sig för att, att etablera sig i vår stad. Vad har vi idag och vad behöver vi utveckla? Och kanske framförallt, vad kan jag göra för att få det där att hända? Hur får vi svenska städer till att bli så attraktiva för, för it-företagen att de väljer att leva och frodas där? Det är väl en bra fundering för idag.